innan vi slutar programmet, några värmande, stärkande ord från Barcelona, tack. Ja, det pratas ju om allt inför matchen på onsdag. Ingen detalj är för liten. Och en detalj som spelarna pratade om efter matchen i lördags då var ju att gräset på Bernabéu-stadion var lite långt. Real Madrid hade låtit det växa sig till 30 mm. Man trodde man skulle ha fördel av det. Så nu på Mestalla på onsdag i Valencia så kommer det vara 25 meter långt. Det har klippts två gånger idag. Det kommer klippas två gånger imorgon och två gånger på matchdag om det inte regnar. Det är lite den detaljinformation man får ta del av om man läser tidningarna och rör sig i Spanien i den här klassiko-hysterin som vi befinner oss i.